under de senaste åren haft Berkley Powerblade som en riktig favorit efter abborre när det har varit varmt i vattnet. Det här är ett bete som alltid tycks fungera. Det fungerar bra på grunt vatten när man fiskar vegetation. Det fungerar väldigt bra på djupare vatten när man låter det sjunka ner. Och det fungerar lika bra i sjöar som i skärgårdsmiljö. Jag har fått jättemycket fisk på det här. Framförallt har jag fått väldigt stora abborre på det. Det som har varit nackdelen tycker jag med Powerblade, det är att den har egentligen bara funnits i två storlekar som är väldigt små och de är lika varandra. De rör sig lika, de fiskar lika, det har varit mer eller mindre samma användningsområde. Men efter att jag började använda Powerblade så fick jag verkligen upp ögonen för den här typen av små blade baits. Och en nyhet från Berkley år är vår nya Berkley Flatt Shad. Det här är ett bete som kommer i väldigt många olika storlekar. Allt från en sån här mindre storlek, som jag använder väldigt mycket för abborre. Men det finns också snäppet större storlekar som är bra för gös. Och riktigt stora storlekar som fiskar jättebra på gädda. Och det som jag gillar med det här Flatt Shad betet är att det har ett helt annat rörelsemönster än ett Powerblade. Det rör sig långsammare och inte alls lika ättrigt. Det här betet tycker jag framförallt fiskar bättre på lite grundare vatten, ner till ett par meters djup. Det går att få det att sjunka ner ännu längre än så. Men jag använder oftast på ner till ungefär 4-5 meter. Och ibland så verkar abborren inte riktigt vilja ha de här hårda stötarna som powerbladet ger. Det här är ett bete som rör sig väldigt rappt och slår väldigt kraftigt i sidled. Flatshaden har lite mer volym, den har lite andra färger. Och framförallt, den finns i större storlekar. Så det här har varit ett komplement som verkligen har lyft mitt hårdbetesfiske i år. Den har varit outstanding i många situationer när abborren har ratat de andra betena som jag brukar kasta. Då har Flatt Shad visat sig fungera väldigt bra. Så gillar du att fiska hårdbeten och gillar du att fiska den här bladebait-typen, då tycker jag att du ska kolla in på Berkley Flatt Shad. För det är verkligen ett bra drag, det är bra finish, det är snygga färger och det fiskar fantastiskt.